Här ska jag bestämma värdet på talen a och b om jag vet lösningen till ekvationssystemet till minus 2 och minus 1. Så här i första ekvationen så kan jag sätta in x och y-värdet och sen beräkna a. Och i den andra ekvationen sen så kan jag beräkna vad b ska vara. Så vi sätter igång och gör det. Så jag tar 3 multiplicerat med x som är minus 2. Subtraherat med 2 och y, det är minus 1. Och det här är lika med a. Så 3 multiplicerat med minus 2, det är minus 6. Minus 2 gånger minus 1, det är plus 2. Och det här är lika med a. Så minus 6 plus 2, det är minus 4. Det är lika med a här. Och så sätter jag in minus 4 istället för a. Och så sen kan jag beräkna b då. Så minus 4x som är minus 2. Adderat med b multiplicerat med y som är minus 1 är lika med 10. Minus 4 gånger minus 2 det är 8. Sen har jag minus b där lika med 10. Addera b på båda sidor så får jag 8 är lika med 10 plus b. Och subtraherar 10 på båda sidor så får jag minus 2 är lika med b. Så då har jag bestämt a och b. Så svar. Aha. Är lika med minus 4 och b är lika med minus 2. Sådär.